Här är den kostym som gjorde Agnetas Bottoms berömd. Här har vi en heltrikon som väl formade och skapade hennes berömda häck. 70-talsvolangen, har ni sett va? Creeps, här har ni ett. Här har ni ett. Den lilla slängkäpen med allt samman som dessutom var så konstruerad så att den var uppfångbar på det här sättet. Och sen så drog man i knappen, då blev det en hel cap istället. Så det var kombinerad ärm och cap. Det var sådana här små finesser vi höll på den tiden. Inte tala om Italien när vi gjorde ordning de här italienska sammetstygerna. De här är alltså gjorda för ABBA. De är alltså specialuppvävda. Var sin egen färg. Användes sen i stora Australien-turnén. Och det är klart, de var oerhört noga med sina kläder. Det är ingen tvekan om den saken. Jag menar, det är en färgkomposition som man verkligen var där, oerhört mån skulle stämma överallt. Ibland så tänkte man ju väldigt mycket på personerna som de var. Va? Ibland så tänkte man kanske precis bara vad skulle det användas till och vilket ändamål. Jag menar till exempel då storyn bakom kattkostymerna, det var ju det då att här skulle det då vara kostymer som skulle på något sätt symbolisera de svenska färgerna, blått och gult. Och då var det så att Frida hade sett en gång en kinesisk drake som hon tyckte såg så tuff ut. Va? Och då sa hon, det kan man inte göra om en drake på något sätt och så gör man den lite mer kattinspirerad och så här lite läckert. Va? Och sedan då så har vi då broderat upp den här, alltså handmålat, allt är handgjort på det här. Och sen är det inplockat stenar som vi köpte in då i Asien. Lägg märke till klorna. Det är indiska jättepaljetter som användes just på så kallade tigerkostymer. Där man då vill symbolisera tigerns stora väldiga klor. Då skaffade vi hem sådana för att det skulle då se precis så riktigt ut som möjligt. De här var också så roliga de här kläderna för de hade ju i kombination med sig en långkjol. Och på den långkjolen så fanns svansen påmålad. Och den satt då utanpå, vilket innebär att i ett endast litet rahöj så att säga kunde man slita av den här kjolen. Och då höll de ut dem på ett sätt och då var det gjort exakt de svenska färgerna. Så den ena hade då sin gula insida och den andra hade naturligtvis en blå. Och på så sätt då, så ser ni, fick vi Sveriges färger exponerade på nolltid. En kostym som vi har lite speciellt roligt minne av, det är väl kanske när ABBA skulle iväg till Japan. Här finns verkligen kostymer mycket väl genomförd tanke. Japanerna som sagt var är ju ett land som är ett folkslag som ni vet verkligen hyllar sitt eget land och man är mycket, mycket mån om sin egen tradition. Det bästa sättet var naturligtvis att göra en kostym som i någon form fångade upp deras eget lands traditioner. Här har vi den japanska flaggärmen. Naturligtvis är den lite förändrad. Den är lite förminskad. Men det är kimono-looken vi ville komma åt. Med tillhörande midjebälte. Och det fantastiska är att här är allting handmålat. Vi gjorde alltså på den tiden på det sättet. Allting handmålas och handbroderas med stenar. Och för att det inte skulle bli för uniformt utan var och en skulle ha sin egen personlighet så gjordes de då alltså i olika varianter, olika färgsystem. Och det är klart att jublet blev ju enormt när de kliver in i Japan på scenen i en japansk inspirerad kostym alla popdesign och var då på den tiden världens största popgrupp. Och att glädjen att få jobba med dem, det är någonting man aldrig kan förneka. Det är en sån här riktig once in a lifetime thing. Att försöka återupprepa en sån grej, en sån succé, nej, det tror jag inte.